Alltså, har du hört något från Måns eller? Nej. Alltså, han svarar inte mig. Han har blivit så känd. Jag måste ringa honom igen alltså. Svarar jag aldrig. Måns. Har du blivit artist? Mm. Hur blev du det? Jag gjorde en egen låt. Har du gjort en egen låt? Du var ju med. Ja, just det. Jag var ju med. Som är Månsmannen. Det är jag som är Sebbes granne. Han gav mig ett fönster, tog hela rutan. Nu har jag följare, bara och brudar. Grannen Måns åker i limo och sånt som du bara drömmer om. Ge mig en follow, skicka spons. Jag åker limousin och spanar brudar. Jag känner mig som en av alla gudar. Det så jag lever nu när jag är rik och känd. Bara 9 år och redan en legend. Jag kan ta mig hit och dit 20, 30, 100 mil. Du åker i vanlig bil och jag rullar i limousin. Höj ditt glas och skåla. Ge mig ditt kort. Nej. Jag vill ha glass. Nej. Jag är artist. Okej. Bättre än dig. Nej. Jag åker limousin och spanar brudar. Jag känner mig som en av alla gudar. Det så jag lever nu när jag är rik och känd. Bara 9 år och redan en legend. Jag kan ta mig hit och dit 20, 30, 100 mil. Du åker i vanlig bil och jag rullar i limousin.